Congrats, Larry Grigelis, new addition to Solna. This is our third match we played. What can you say about the match today? It was very important for our team to win today. We did really good. We won 6-0, so I think it's the best for us. Was not easy because we won one double with 4 match point down, and my singles, I was 5-1 down first set, I come back. So yeah, we fight a lot. Unlucky with the fair play because all the matches were close, and I think we played good. Maybe a little bit of luck next time, but I feel good with the team, really nice. Stay with the guys, and we're ready to fight every match, every point. Okay, how will you say the level are here in the Swedish league? The level is good. I mean, the match on, when was Monday, we played fair play, was unbelievable level. I mean, the guys number 4 were like 500 or something, so it's really good level. And of course it's tough league because you play every second day, so it's not easy to recover after all the matches because you travel a lot. So yeah, it's important to recover good because there is so many matches to play. And I can say it's really strange a little bit to play before doubles and after singles because it's not used, you know, all other countries, but I think it's good because like this doubles is important. Tjena grabbar, står här efter en 6-0 vinst hemma mot Tabergsdalen. Vad har ni att säga om dagens batalj? Ja, vi börjar med dubblarna då. Det var stabilt. 2-0 efter dubblarna, så det var skönt att få det resultatet innan singlarna. Ja, jag tyckte verkligen att killarna har steppat upp i dubblarna. Man kollar på första matchen mot Fair Play, men nu de sista två omgångarna så har de gjort ett grymt jobb. Det har varit riktigt kul att spela med hemmaplan med publik igen. Om inte var förra året, så grym tämning och även i singlarna. Jag tycker att alla på läktaren hörs och jag vinner i Super-T, men de andra tre gör riktigt bra matcher och vinner i två raka. Så det är grymt. Du har börjat lite segt i singlarna men ändå krigat hem. Du är till och med mer segstartad än Timfjord i singlarna. Har du någon förklaring till det? Det är svårt att tro, men jag har varit mer segstartad än Timfjord när jag får ta och kolla lite mindre på dubblarna och fokusera lite mer på min egen uppvärmning kanske, så jag slipper ligga under med set. Och Agge Gustafsson här som har gjort elitseriedebut här i ett par matcher nu, vad säger de? Hur är det att spela elitserien? Det är jävligt kul med publik framförallt. Det är grejer när trummorna är igång i Sealen och ävla stämningen så. Jag säger nu efter en tung första förlust mot Fair Play så har vi nu två vinster då. Hur tänker vi framåt? Framåt är det Uppsala. Nu är det alla matcher är tuffa, men vi har ju några riktigt viktiga matcher nu med Uppsala, Solna, Salk och sen har vi Volteak också. Men ta en match i taget och så försöker vi få med oss vinster för vinst. Fyra 2 mot Salk idag. Hur känns det att vara med? Det känns bra. Jävligt skönt att ha första segern i årets serie. Bra slit från samtliga gubbar. Kul. Hur ser det ut framåt här i serien? Tuff bortamatch mot Fair Play på fredag. Sen kommer tre hemmamatcher som vi laddar för. Kul. Känns det bra med allting? Känns bra, tufft, tajt spelschema. Kroppen lite sliten, men vi laddar om batterierna och kör hårt igen på fredag. Tack så mycket. Här med Erik Revedis och Kristoffer Norlin från Colteco efter matchen Fair Play. Erik, berätta lite om lagmatchen. Jag tycker vi kämpar på bra på alla banor. 1-5, men det var riktigt bra krig. Sebba Bodd gör en riktigt bra match på bana 2. Och vi andra grabbar, vi möter bra spelare, men vi alla krigar på och försöker hitta lösningar. Men de var lite starkare då. Kristoffer Norlin, vi fick ju se en helt otrolig dubbel här på bana 1. Den största skrällarna i elitserien. Berätta lite om den vinsten. Riktigt kul. Det är elitseriedebut för mig också.
Så det är extra roligt att få göra en så bra match första gången då. Men otrolig energi med Erik, första gången vi spelar, va? Ja, det är. Och ja, det är bara bra rakt igenom. Och jag är supernöjd med. So Otto, just finished the match against Koltjeko with a 5-1 win. How was it? Oh, it was good, a little bit tough, but I mean, win is a win and the team won, so that's the most important thing here. So a good day for us. And this is your first away match in Elitserien. Yes, exactly. How was the home crowd here in Stockholm? Oh, it was nice to have some energy on the crowd. I mean, it doesn't affect me, of course, but I mean, it's nice to see that the people really come here and support their own. I mean, it's nice to have some action here. Okay, and how are you looking forward to the rest of the matches? I mean, it's been a fun week, so I hope it continues and we're gonna have more fun. And is your Swedish getting better? Yeah. Mycket bra. Mycket bra jobbat, grabbar. Vad gäller på fredag då? Fredag så är det Salk borta. Så imorgon så ska vi dit. Värma upp banorna lite, känna på det. Och sen så laddar vi för Salk på fredag.